Tugga på ett M. I den här övningen tränar vi på att öppna och stänga käken samtidigt som vi tar ton. På det sättet förblir musklerna avspända och kan inte fixeras. Håll käkarna och ansiktet helt avspända i övningen. Glid upp och ner på ett M samtidigt som du öppnar och stänger käken. Ju bättre du blir på att hålla musklerna avspända samtidigt som du tar ton, desto friare kommer din röst att bli. Följ med mig när jag tuggar på ett M. Du kan själv välja vilket tonläge som passar dig bäst.